Hej allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska vi testa lite pastellsmink. Det här är den nya pastellkollektionen ifrån Beauty Bee. Beauty Bee är en brittisk hemsida eller en engelsk hemsida som har jättemycket olika sminkmärken och de har sitt egna märke. Och det här är en jättehärlig, billig pastellkollektion som jag är supertaggad på. Först ut, också star of the show, är pastellpaletten. Den kommer i en jättefin kartong, det är lite plast där, nu ska vi se. Och den ser alltså ut så här. Kolla bara. 8 stycken matta, perfekta pastellfärger. Jag ser jättemycket fram emot att se om de här är något att ha. Det är alltså själva kronan på verket i den här kollektionen. Sedan har jag också det här. Det här är deras Pastels Eye 8-piece eye brush set. Nu ska vi se här. Och, det står Pastels där, det är en holographic. Nice. Beauty Bay loggan där, holographic. Det här skulle vara perfekt att ha i handväskan. Det här skulle bli, they look nice. Så här ser de alltså ut, det är alltså 8 stycken ögonskuggspenslar. Det ser ut att vara en fluffig pensel, en stor fluffig pensel, en lite mindre fluffig, en plattare fluffig, en stor platt, en lite mindre platt, perfekt till cut-creases tror jag. Pencil brush, eyeliner och snedskuren. Vi kommer nog inte kunna använda alla idag, men tanken är att ni ska få ett allmänt hum om hur, hur penslarna är. I like this one. De har också nummer se i där på. Men super bra i alla fall. Supertaggad på att testa. Så det är det vi ska testa idag. Och trots att jag köpte min egen då, så köpte jag också en av de här paletterna till någon utav er. Det enda som ni behöver göra för att ha chansen att vinna den här paletten är att lämna en kommentar på den här videon med någonting som har med den här videon att göra, vad du vill. Och prenumerera på min YouTube-kanal. Och då kommer jag välja en kommentar om, vi kan säga en vecka. Så kommer jag skicka hem den här. Så jag kommer kontakta dig och så kan du få hem din egen sån här. Men nu skiter vi i det hörni, för nu ska vi hoppa rakt in och testa de här. Så, då har jag zoomat in lite grann. Och jag tänker att jag börjar med att jag ska ta den här platta, lite bredare penseln, lite större då, som heter BB206. Den är väldigt styv, jag gillar det. Och väldigt så här, jag gillar det. Och jag kommer börja med att ta på min ögonskuggsbas. Och det är P. Louise Eyeshadow Base i färgen 01. Och vanligtvis så gör jag det här off cam, för ni har ju sett det förut, men jag tänkte att ni skulle få se det eftersom det är med penslarna också nu då. Okej, första anblick är väldigt bra. Den är väldigt tunn tänkte jag säga, men den är väldigt lätt. Så den blir, den är lätt att hålla i. Man kommer inte bli trött i armen och så, för att den är så. Och den är väldigt billig, alltså penslarna är väldigt billiga, så att det är okej att den är lite lätt liksom. De har inte lagt någon superpengar på, men däremot så känns den väldigt stadig. Och det har inte ramlat bort några hårstrån, så det låter väldigt bra. Då puttar jag tillbaka den där så jag kan gå igenom vilka jag har testat. Då ska vi se vad vi ska börja med. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra idag. Jag har inte tänkt mer än att jag ska testa den här paletten. Och jag vill försöka testa ganska mycket färger. Så jag kommer nog bara att börja helt enkelt. Jag tror att jag kommer börja med den här tredje penseln då, som heter BB205. Som är platt men ändå fluffig. Den är liksom inte helt platt då. Och jag kommer att börja med färgen. Ja du, vad ska vi börja med? Jag börjar med den gula då, som heter First Light. Och den packar jag på inre delen utav ögat. Ungefär över min grobskugga. Så himla pigmenterad verkligen. Nu stängde den på marken, jag har fått upp den strax. Ärligt talat jättepigmenterad, ganska smulig, alltså ganska torr skugga. Men jag tror att det är så spontant med just pasteller, eftersom de har ganska mycket vitt i sig för att de ska bli det här ljusa. Så kan de inte, de måste vara pigmenterade men ändå ljusa, förstår ni? Så mycket lovande. Innan jag går vidare med nästa färg så går jag upp en storlek. Den här är en fluffig då, med den mindre penseln. Och det här är BB204. Jag tar jättelite av den här gula och sen hjälper jag till att blända den gula uppåt. Jag bryr mig inte om neråt, för att jag tror i alla fall att jag ska skära ett cut crease för att jag ska kunna testa så många färger som möjligt. Verkligen en jättefin gul. Jag är väldigt imponerad och den är verkligen, det är svårt tror jag att göra en pastellgul ordentligt bra, för att de blir gärna gulgula väldigt fort om man vill ha dem pigmenterade, men den här var jättefin verkligen. Mycket bra än så länge. Jag swirlar bara bort, om ni undrar nu så kommer jag använda samma pensel, så jag kommer använda den här väldigt mycket. Det här är ju ett sånt här hjul, där jag bara helt enkelt ska dra ner produkt i botten bara. Där man helt enkelt swirlar runt, den liksom gör inte penslarna rena eller så, utan de drar bara av produkten helt enkelt. Sedan går jag vidare med nästa färg som jag vill använda, och jag tror att det är färgen
Days som ligger bredvid då, som är typ en mintgrön kan man kanske kalla. Och jag kommer då packa på det med den här 205, precis som jag gjorde med den första skuggan. Och sedan kommer jag direkt gå in och blanda med nästa pensel. Jag tror att jag kommer fortsätta göra så, 204 alltså, på de här övre skuggorna. Så det börjar jag med då, Days alltså. Packa på i mitten utav ögat. Den här var svinfin verkligen. Den är verkligen mintgrön. Jag älskar den. Mellan varje steg nu också så tar jag då den första penseln. Oj, vad mycket produkter kommer. Jag ska köra den där lilla swirlen. De är väldigt pudriga. Jag tror inte att det är någonting konstigt. Speciellt inte, som sagt, 120 kronor och pasteller, så tror jag inte det är något konstigt. Det påverkar inte dem när de väl ligger på ögat. Det är bara att de flyger runt ganska mycket här. Så går jag emellan de här två färgerna som jag har lagt, så att jag sen inte behöver gå in med en pensel när jag har lagt till exempel en tredje färg liksom. Åh, shit alltså, det här kommer bli flamingo deluxe. My favorite. Nu är frågan, ska jag gå in med blå eller lila? Jag tror att jag tar den blåa. Den sista färgen då på toppen kommer vara Cloud Free, som är väldigt väldigt just blå helt enkelt. Så den är babyblå. Och jag kommer att applicera den precis på samma sätt som jag gjorde de andra två. Lika pudrig var den här även i paletten. Alltså wow. Så himla fina färger. De är jättepigmenterade och ni ser att de verkligen syns. Jag behöver inte jobba speciellt hårt för att få upp pigmenteringen. Notera att jag använder den på en kladdig bas. Jag sätter inte min bas innan. Det kan påverka väldigt väldigt mycket. Jag ser fram emot att testa den en annan gång på ett annat sätt. Men det är ju så här jag vanligtvis lägger ögonskugga. Och I freaking love it. Nu kommer jag att ta den största feta fluffiga penseln som jag är skittaggad på. Det här är 201. Och sen så kommer jag göra precis samma sak, men blända de allra fluffigast längst upp. Och jag kommer ta super tiny, teeny tiny. Ni ser ju hur lite. Jag behöver inte ens snabbspola, utan jag kommer bara, bara ni vet, ge lite, lite, lite till blenden. Och som sagt, jag går upp ganska långt med min skugga. Eller jag vet inte om jag sa det, men tanken är att jag går upp ganska långt, så att alla färger kommer synas, eftersom jag kommer använda i alla fall 6 färger, kanske 8. Alltså kanske allihopa, vi får se lite hur många jag klämmer in. Än så länge har vi ju lagt 3 och det båda är ju verkligen gott. Men ni ser ju, jag ska ta lite mer av den här mintgröna bara. Den har försvunnit lite, lite, så jag ska bara gå över kanterna in på de andra liksom, så att de mjukar upp. Men jag tror att det blir bra. Nu tar jag en concealer. Nej, vet du vad, jag tar ögonskuggsbasen bara för att jag har den här. Samma pensel. Nej, vet ni vad, jag ska testa den här också. Eller den här kanske. Jag tar en kombination kanske av den penseln jag använde nyss och den här lite mindre som heter 207. Och sedan kommer jag att skära ut mitt cut crease. Men först ska jag starta min fläkt, för jag svettas igen. Så, nu har jag startat min fläkt, så jag ber om ursäkt om ni hör den. Jag hoppas att ni inte gör det, men jag antar att ni inte vill att jag ska svettas ihjäl. Jag börjar i alla fall med den här stora platta borsten som jag använde nyss. Och skär ut då mitt cut crease. Och sen så kanske jag kommer komplettera med den mindre om jag känner att det behövs. Men ofta så brukar det gå ganska bra. Cut crease är ju också något av en favoritsysselsättning i mitt hushåll. Så, nu har jag skärt ut mitt cut crease. Jag tror att det blev ganska jämnt. Jag kommer se det när jag lägger på färgerna. Är det hemskt ojämnt så fixar jag det då. Penslarna utmärkta hittills. Absolut värt 240 kronor. Jag har penslar som kostar 240 kronor styck som inte är lika bra som de här. Nu ska vi se här vad jag ska använda för färger då. Då tror jag att jag kommer göra lila, rosa, orange tror jag. Jag börjar i alla fall tror jag med lila, för det är längst bort ifrån blått tänker jag. Så att det blir en nice en nice skillnad eller så eller. Jag tror jag måste ta en platt nu för att jag ska vara mer försiktig vart jag lägger den. Så jag kommer ta den mindre av de två. Det här är 207 då. Och så kommer jag börja med den lila som heter Daydream och lägger den då på inre delen utav det som är utskärt. Åh, den lila. Den lila är helt fantastisk. Jag älskar det. Jag måste göra en look bara med den lila, eller med den lila i fokus. Den är, alltså jag älskar alla hittills. Jag är faktiskt väldigt stor chock faktiskt hur mycket jag tycker om de här. Det här är ju perfekt nu till sommaren alltså. Nu går jag in med rosa. Då är frågan, jag tror att det blir mest effekt om jag tar för en lovestick som ligger bredvid och lägger då rosa på mitten delen utav locket och bländar ihop den givetvis med den lila då som heter Daydream. Jag älskar de här färgerna. Det här är som en regnbåge på crack, hörni.
Så himla fint, det här kommer bli fantastiskt. Så nu går jag vidare med den orangea då, som heter Golden Hour, och packa på i slutet utav den här regnbågshärligheten. Jag älskade även den orangea, så himla fin. Alla är jättefina, jag är jättechockad. Nu har jag i alla fall gjort klart överdelen av ögonen. Jag ska göra lite under också. Så jag går och gör all min bas, allting. Jag stod och funderade lite på om jag skulle lägga glitter längst med själva kategorisdelen, men jag testar och sätter på ett par fransar, gör min bas och lite så, och gör allting klart liksom, så får vi se hur det är. Men jag tar på mig ett par Nova fransar i alla fall från Depend. Det är mina absoluta favoriter, precis som jag alltid tjatar om. Och sen så får ni se hur allting blev när det är klart, förutom underögonen då, som vi givetvis gör ihop. Så, nu är jag klar med min bas, hörrni, och fransar och allting är på. Jag har en lite för mörk foundation på mig, för att jag trodde att jag hade lite mer brun utan sol på mig än vad jag hade. Men nu ska vi ha klart underögonen. Och nu undrar jag då, vad tycker vi? Ska jag köra samma färger som jag hade här uppe? Eller ska jag köra de två färgerna som jag inte har testat? Vet du vad? Jag tar de två färgerna som jag inte har testat. Så jag börjar med Euphoria. Och jag kommer nu ta pencilbrushen ifrån det här borstkittet. Och det här är alltså BB210. Och den börjar jag med i ytterkant. Om vi börjar med penseln, så gillar jag penseln jättemycket. Jag trodde inte jag skulle göra det, för att jag tyckte att den var lite hård. Men det var bra, för den kunde verkligen packa på den lila skuggan. Och den var jättefin, den var nästan ännu finare än den andra lila skuggan. Jag måste nog göra någonting med de två, alltså Euphoria och Daydream. Sen går jag in med Serenity på samma pensel, jag bara swirlar av den och då bygger in på insidan utav ögat. Okej, den gröna är faktiskt den som jag blir mest besviken på. Men jag vill verkligen poängtera att de andra skuggorna uppe har jag använt på en kladdig bas. Och där nere är det ju satt med puder och så. Men det var den enda som jag var lite såhär, åh, den var inte perfekt. Alla andra har varit helt perfekta. Jag sätter på lite mascara på mina underfransar bara. Och sedan så är jag färdig. Wow, jag älskar looken. Jag älskar så här mycket färg, jag borde ha så här mycket färg på mig jämt. Jag älskar den här paletten. 120 spänn, jag tror inte jag har en enda palett i hela min kollektion här uppe. Tre hyllor fulla med paletter som jag tycker så här mycket om för en så här liten peng. Älskar förpackningen, jag älskar färgerna, jag tycker att det är ett bra val. Jättelätt att jobba med, jag är verkligen jätte imponerad. Penslarna, samma sak där. Nu ska vi se, jag ska visa er rätt. De penslarna jag tyckte bäst om var den stora fluffiga och den platta fluffiga. Men det är för att det är den typen av penslar som är mina favoriter. Så jag kan verkligen rekommendera också. För 240 kronor så är det väldigt, väldigt bra penslar. Så ja, jag är jättenöjd, jag tycker att det här var jättekul att göra. Jag älskar pastell, jag kommer använda den jättemycket mer, det vet jag redan. Och jag tycker verkligen att det blev så himla bra. Vad tycker ni? Är det här någonting ni är sugen på? Hoppar ni på pastelltåget om ni får? Jag vet att jag pratade tidigare om att jag funderade på glitter eyeliner, men alltså jag är inte intresserad nu när liksom allting är färdigt. Åh, hicka. Så, jag är jättenöjd. Tack så mycket för att ni ville vara med mig och hänga. Nu ska jag återgå till mitt vinglas. Tack så jättemycket för att du är här. Glöm inte bort att prenumerera. Och om du handlar någonting, använd mina reklamlänkar. Ha det så bra!